Hallå där ute i vårt avlånga land Sverige och hjärtligt välkomna till avsnitt nummer 9 av det ofantligt roliga och informativa programmet Svenska Äventyr. Det är jag som är er programledare och jag heter Julius Filip Weberon. I det här avsnittet ska vi tillsammans gå igenom en massa rolig och intressant fakta om det kungliga slottet som ligger i vår huvudstad Stockholm och är den regerande monarkens residens. Låt oss sätta igång, men först en liten jingle. Det kungliga slottet, som också kallas Stockholms slott, har funnits sedan andra halvan av 1200-talet. Och det ligger vid Norrström på nordöstra Stadsholmen i Stockholm. Norrström är en farled som leder in till Mälaren. Det var från början på 1200-talet inte riktigt ett slott. År 1978 till 1980 gjorde man nämligen en utgrävning på platsen och fann cirka 1000 år gamla träkonstruktioner. Dessa träkonstruktioner indikerar att platsen används tidigare långt före man byggde ett slott där. För slottet bestod inte bara av trä och det var ju som man hittade liksom lite träpelar och sånt som man kan ha tänkt sig används mer som i ett fort eller en byggnad. Man tror att det rörde sig om en borg för att vakta infarten till Mälaren. Den här platsen var ju strategiskt viktig på den tiden, anser man. En rimkrönika från medeltiden vid namn Erikskrönikan påstår att Birger Jarl var den som var först med att uppföra en borg på denna platsen. Detta påstående är dock omtvistat. Och vem var egentligen Birger Jarl då? Det är säkert ett namn som man har hört tidigare, men om ni är som jag så vet ni inte ett skvatt om personen bakom namnet. Därför har jag tagit reda på lite fakta om först honom innan vi går vidare med själva slottet. Birger Jarl var en person som levde under 1200-talet och hade väldigt mycket makt, trots att han inte var kung eller hade någon annan mäktig titel. Det anses att Birger Jarl är den person som faktiskt höjde själva statusen på titeln Jarl. Titeln härstammar från vikingatiden och betyder i princip hövding eller förnäm man. Makten han hade kom ursprungligen från att han var en riktigt bra polare med kyrkan. På den tiden hade kyrkan väldigt mycket makt över samhället. Alltså det var 50% kyrkan och 50% kungen som styrde i Sverige på den tiden. Alltså 1200-talet. Birger Jarl anses till och med idag vara själva Stockholms grundare eftersom det är det äldsta dokumentet man har hittat där Stockholm nämns som ny stad, alltså namnet, och Birger Jarl nämns som grundare. Men det är ju ändå inte helt säkert på hur det egentligen gick till när Stockholm grundades, vem som var ansvarig och så. Men i det äldsta dokumentet man har hittat så nämns Birger Jarl som grundare för staden. Birger är begraven i Varnhems klosterkyrka där det finns en staty som påstås efterlikna honom. Men vad hade han då att göra med Stockholms slott? Det nämns i krönikan, alltså Erikskrönikan, och ordet krönika härstammar från latin och betyder i princip historisk text. Vem som skrev Erikskrönikan är okänt, men det är den hittills äldsta medeltida krönikan, alltså historiska texten, som man känner till. Och det är inte likt den texten där man nämner Stockholm som ny stad, utan det är en äldre text så att säga. Man kan anta att Erikskrönikan skrevs någon gång under 1300-talet. Den berättar om Sveriges politiska historia under 90 års tid från år 1229 till år 1319. Det påstås alltså i den här krönikan att Birger Jarl var först med att uppföra en borg på platsen där Stockholms slott ligger idag. Den här borgen består av två delar, högborgen och förborgen eller ekonomigården. Det ena, högborgen, är själva huset eller byggnaden och det andra, förborgen, är själva gården runt byggnaden som är omgivet av en mur och ett vakthus. Man tror att förborgen inte byggdes förrän på 1300-talet varpå en blandning av sten och tegel har hittats. På den tiden var tegel väldigt prestigefullt eftersom det var dyrare och svårare att tillverka än vanlig gråsten. På grund av att de använde tegel tror man alltså att borgen som byggdes här inte bara var en vanlig borg utan att den hade en mer prestigefylld tanke bakom, eller att den skulle vara till någon som hade lite prestige. Kanske en regent eller Birger Jarl själv, eller vem vet.
Faktum är att vår tids slott idag i sin norra länga består av kvarlevnader från den här allra första uråldriga borgen som Birger Jarl upprättade. Så vi kan alltså idag besöka Stockholms slott och se delar av den som har stått på samma plats sedan 1200-talet. Det är rätt häftigt. Här stod den betydelsefulla borgen ända tills någonstans på 1500-talet. Det var under 1500-talet som Gustav Vasa förklarade Sverige till arvsrike och nationalstat. Och det var efter att vi nästan omintetgjort kyrkans makt i Sverige och brutit alla band vi hade med påven nere i Vatikanstaten. Borgen som Birger Jarl uppförde blev utsedd till vårt lands mest förnäma eller prestigefyllda residens. Således kunde den inte längre bara vara en borg, utan den fick bli ett slott. Detta slott, ett så kallat renässansslott, ritades av en arkitekt vid namn Willem Boy. Slottet fick namnet Tre Kronor år 1588 efter att en utsmyckning av tre öppna gyllene kronor hade satts upp på det största tornet i slottet. Denna utsmyckning sitter nu istället på stadshuset. I början av 1600-talet hade Gustav II Adolf, den dåvarande regenten, planer på att förnya slottet Tre Kronor. År 1651 tillsatte drottning Kristina en man vid namn Jean de la Vallée som slottsarkitekt. De la Vallées förslag ser ut så här och bestod av ett frilagt platåupphöjt slott. De Laval hade året innan han blev slottsarkitekt, alltså 1650, designat triumfbågen i samband med drottning Kristinas kröning. Även om Kristina och de Laval genomförde ett antal ombyggnader och utsmyckningar av slottet Tre Kronor så blev det aldrig ett helt nytt slott. Det var inte förrän slutet av 1600-talet, år 1692 för att vara exakt, som slottsarkitekten Nicodemus Tessin den yngre tog över efter de Laval och satte igång ett renoverings- och ombyggnadsarbete av slottet som helhet. Om vi ska vara helt korrekta så var det faktiskt Nicodemus Tessin den äldre som först hade uppdraget men dog kort efter han fick det och lämnade över det då till sin son Nicodemus Tessin den yngre. Både de la Vallée och Nicodemus föredrog att designa sina slott i romersk barockansk stil. År 1988 var Nicodemus Tessin den yngre på studieresa i Rom, vilket troligtvis är varför han valde att ha denna stil på vårt fina slott. Den 7 maj år 1697, bara 5 år efter att slottet hade renoverats, inträffade en katastrof. Det började brinna. Inte vilken brand som helst dock, utan den stora slottsbranden som den heter idag. Allt utom den norra längan som jag nämnde sitter kvar än idag från Birger Jarls tid blev totalförstört. Den norra längan bestod nämligen av, som jag nämnde tidigare då, den äldre delen av borgen som Birger Jarl troligtvis var inblandad i. Därför var den här delen som allra starkast och klarade sig från att bli förstörd. Resten av slottet revs av cirka 300 män och kvinnor i mitten av maj år 1697. Efter rivningen inleddes nybyggets första fas. Från 1967 och framåt höll man alltså på att restaurera och återuppbygga Stockholms slott. Ända fram till 1709. Vad hände då? Jo, ett krig bröt ut och stoppade allt pengaflöde till alla ändamål som inte var militäriska. Kriget kallas idag för det stora nordiska kriget. Och det var resultaten av en koalition 1699 mellan Ryssland, Danmark och Sachsen-Polen. Det gick inledningsvis bra för Sverige i detta krig, då vi lyckades möta och besegra samtliga av våra invaderande fiender. Alltså, Ryssland, Danmark och Sachsen-Polen ville alla ge sig på Sverige, för vi var inte särskilt omtyckta, antar jag då. Och det gick inledningsvis bra för oss. Allt eftersom åren gick med krig så krävde Sverige mer och mer pengar till krigföringen. Och som nämnt var det år 1709 som arbetet med det kungliga slottet haltade helt. Kung Karl XII kan dock ha blivit övermodig då han försökte ge sig på att erövra Norge nordväst om oss, samtidigt som han hade fiender i både öster, söder och sydväst. På hösten 1718, när Sveriges kung anföll Oslofjordens befästningar, blev han dödad av ett skott. Och Sverige slutade abrupt med att vara både en krigs- och stormakt. Vi blev år 1721, alltså 12 år efter kriget, tvungna att förhandla om fred med våra fiender. Ryssland tog tillbaka Baltikum och Finland och erövra även delar av Norrland.
Vi fick sluta fred med Danmark men kunde då inte längre ta ut någon tull i Öresund. Nu satt Sverige risigt till. Vi hade både dåligt med pengar, territorium och makt. Men vi hade åtminstone inga fiender för tillfället. Och vi höll på att bygga ett slott. Först år 1727 kunde arbetet med slottet tas upp igen. Alltså 30 år efter den katastrofala branden som ödelade slottet helt. Alltså 1697. Nikodemus fick vara med och återuppta arbetet i ungefär ett års tid. Och sen dog han ett år senare, 1728. Karl Håleman tog över arbetet från Nikodemus och slutförde restaureringen enligt planerna för som Nikodemus hade. År 1750 var slottet färdigt och kunde tas i bruk igen och kungafamiljen kunde flytta in. De hade under tiden, det var under, alltså efter branden, och man, efter man rev det och skulle bygga om det så bodde de någon annanstans. Det hände inte så mycket för slottet, i alla fall inte som jag har hittat som var nämnvärt. Men år 1830 så gjorde man klart Lejonbacken som finns idag också. År 1844 tillkom festsalen Vita havet med Axel Nyström som arkitekt. Och år 1898 till 1902 renoverade man slottet igen och fasaden gick från en ljus gyllengul färg till den nuvarande mörkgröna som slottet har idag. Och det är ju faktiskt en ganska fantastisk historia som denna plats och byggnad som står på platsen har haft. Det kanske inte känns konstigt för oss idag att vi har ett kungligt slott i vår huvudstad. Men det måste man komma ihåg att Stockholm faktiskt inte var Sveriges huvudstad förrän någonstans runt 1400-talet. Så enda anledningen som jag kan säga det att slottet ligger på denna plats idag är för att platsen var som nämnt strategiskt viktig då. Slottet har varit med om en brand vilket gjort att det idag har delar som är både från 1200-talet och från 1800-talet. Man skulle kunna säga att det sammanfattar Sverige ganska bra. Vi är en salig blandning av modernitet och tradition. Vi har god förankring till vår historia och våra rötter, men är, eller i alla fall vill alltid vara, i framkant när det kommer till utveckling. Sist men inte minst vill jag prata om det kanske mest spännande för vissa i hela det här avsnittet, nämligen spöken. Alltså slottsspöken. Alltså mer specifikt, de spöken som påstår sig hemsöka Stockholms slott. Det finns framförallt två spöken som sägs hemsöka slottet i Stockholm. Den ena vålnaden kallas för Gråmannen och håller till i källarresterna från det gamla slottet som hette Tre Kronor. Vissa tror att det är Birger Jarl själv som spökar där nere. Andra påstår att det är Gustav den tredje som spökar, då folk även säger sig ha stött på den Gråmannen på Slottsteatern i Drottningholm. Den här teatern var nämligen Gustav den tredjes ögonsten. Åsa Tillman, som idag är planerare på Drottningholms slottsteater, förde intervjuer med ett flertal personer som påstod sig personligen ha sett den grå mannen. En kollega till henne såg nämligen en gråklädd figur stå en bit bort. Hon trodde det var en kollega som skojade, men plötsligt så vände sig figuren om och började gå iväg. Sen försvann den rakt genom en dörr, påstår vittnet. Ett barn som skulle framträda på teatern påstod sig ha sett en man i grå kostym stå på översta trappan och titta på henne. Han vände sig om och gick ut genom en dörr utan att öppna den. Detta berättar föräldern till barnet att barnet hade sagt. En annan kollega till Åsa blev påsprungen av en man med en hund som förskräckt frågade om han hade sett mannen i grotta borta och menade att den drev min hund till vansinne. Ett annat spöke som inte bara hemsöker slottet i Stockholm utan även ett flertal av slott runt om i hela Europa kallas för Vita frun. Eftersom hon är internationellt känd har hon flera olika namn på olika språk, till exempel White Lady, Weissfrau, Dame Blanche eller Dame Blanche, jag vet inte. Vita frun är en högrest dam klädd i en vit sidenklänning som alltid visar sig innan någon som bor på slottet dör, som att hon förebådar det. I Stockholm påstås hon ha visat sig första gången år 1871 inför Oscar den andres syster prinsessan Eugenie. 3 dagar efter att Eugenie såg spöket så dog nämligen drottning Lovisa, frun till Karl den XV. År 1907 visade sig den vita frun igen och kort därefter avled Oscar den andre. Senast då hon visade sig var 1920, det var när kronprinsessan Margareta låg för döden. En vakt beskriver att slottets flagga plötsligt sänktes ner till halv stång. Och man kunde se den vita frun stå uppe på taket.
Kort därefter avled kronprinsessa Margareta. Och Carl Gustav, vår nuvarande kung, har själv aldrig hört eller sett något spöke, men han har hört en del konstiga ljud. En adjutant har även berättat hur en vitklädd dam kallade på honom och han kände sig ofrivilligt benägen att gå mot rösten. Det är troligtvis mer ovanligt för stora, uråldriga byggnader att inte påstås vara hemsökta än att vara det. Mycket som en person inte har något förklaring på kan dock någon annan påstå sig ha. Det läskiga är när personer, oberoende av varandra, beskriver att de har sett samma saker eller hört samma ljud. Om du planerar att besöka Stockholms slott, glöm inte att hålla utkik efter både den grå mannen och den vita frun. Nu är det dags för premiären av ett nytt inslag i Svenska Äventyr, nämligen faktafråga eller fantasi eller formulering. Vi får nu köra en jingle här så att folk hänger med. Faktafråga eller fantasi eller formulering. Och med formulering menar jag citat. Denna veckan har jag valt det här citatet. Jag fruktar inte den man som har övat 10 000 sparkar en gång. Jag fruktar den som övat en spark 10 000 gånger. Och det var Bruce Lee som sa det. Och ni förstår säkert alla vad han menar. Jag tycker det helt enkelt sätter ord på att övning ger färdighet. Vilket det faktiskt gör. Om det finns någonting nästan vad som helst så kommer du kunna träna på det. Vilket gör det om och om igen för att bli bättre på det. Du kan inte bli expert, men du blir objektivt bättre på det. Eller du ska bli i alla fall. Annars kanske du gör på fel sätt. Medfödd talang kan hjälpa, men är du tillräckligt målmedveten bör inte den spela någon så stor roll. Alltså det handlar bara om att öva och bli expert. Skriv till mig på Facebook. Sök bara på Julius journal så hittar ni min sida. Och efter att ni gillat den kan ni skriva till mig om vad som helst. Ni kan även gå in på juliusjournal.se och lämna en kommentar där. Det hade varit jättetrevligt. Glöm inte att skriva någon fakta, fråga, fantasi eller formulering. Och med formulering menar jag citat. Ha det så bra, puss och kram. Tack och hej. Tjena, tack för att just du tittade. Nu har Svenska Äventyr en egen hemsida. Du hittar oss på www.juliusjournal.se/svenskaäventyr. Gå gärna in och titta på våra andra avsnitt och lämna en kommentar om vad du tyckte var kul. Kom ihåg att gilla den här videon och dela den med alla som kan tycka svensk historia är intressant. Du får väldigt gärna prenumerera på YouTube-kanalen, alltså subscriba här på Julius journal. Det finns färdiga playlist här med alla andra avsnitt av Svenska Äventyr, så du kan bara sätta igång en playlist och så kommer den bara automatiskt köra alla avsnitt. Vi har även en Patreon som du kan hitta på www.patreon.com/juliusjournal. Du får gärna kasta mig en slant där på Patreon så kan jag fortsätta med detta och lägga mer tid på mina rapporter och även utöka verksamheten så att det blir större, bättre kvalitet och allting blir bättre helt enkelt. Och du kan höra av dig via mail till oss på svenskaaventyr@juliusjournal.se. Vi finns även på Facebook. Där kan du skriva till mig vad som helst om du vill ge mig någon faktafråga eller fantasi eller formulering. Eller feedback. Det vill jag också jättegärna ha. Så gå in och gilla sidan på Facebook. Besök vår Patreon. Kasta mig en slant om du är generös och tycker det här är värt det liksom. Och prenumerera på kanalen här hjälper mig jättemycket. Allt det här hjälper mycket. Bara att du tittar och delar och gillar. Allt hjälper mig jättemycket. Så det har varit jättetacksamt. Så jag hoppas att du har det så bra som möjligt. Och så ses vi nästa vecka. Puss och kram.